Hej och välkommen tillbaka, det här är Nicke och Grian. Vi ska gå igenom ändringskvoter och begreppet derivata i kapitel 2. Men för att börja med, vi ska begrunda oss om ändringskvoter. I matte 2a, eller i början av det här kursen, så har ni haft den här då. Y är lika med kx, addar med m. Den k har olika namn. Den heter lutning. Vad mer? Riktningskoefficient. Riktningskoefficient. Och den heter också k-värde. Den här riktningskoefficient och lutning, om vi sätter dem tillsammans, då kan berätta till oss om ändringskvoter. Ändringskvot är när ni har förändring i y dividerat med förändring i x. Det är bara den, egentligen. Det är en annat namn bara för k-värde eller lutning, riktningskoefficient. Ja, nu är det nyare ändringskvot. Men vi ska titta på den här som ett exempel. Ändringskvot på den, till exempel. Då pratar vi om medelhastighet. Till exempel om vi tar bil A. Det är A då, till exempel. Ändringskvot till A eller medelhastighet till A. Så har vi förändring i y dividerat med förändring i x. Så har vi y först. Så har vi 40 dividerat med från 0 till 40. Så vad vi behöver, vi kan naturligtvis från 0, 40 minus 0 eller och sen 0,5. Så har vi 80 kilometer i timmen, betyder det. Alltså förändringen i den här grafen, röda grafen då, är 80 kilometer i timmen. Alltså den bilen åker 80 kilometer i timmen. Medelhastigheten. Men den bilen B har vi, vad blir det? 40 dividerat med 0,4. 2, 3, 4. Så har vi förlänger vi med 10, så har vi 400. Det är där med 4. Så har vi 100 kilometer i timmen. Som ni ser här, ändringskvot har någonting att göra med riktningskoefficient eller lutningen. Som ni ser här. Just nu är det positiv som är lutningen, så riktningen är positiv. Och vi ska bekanta oss med ett ord som heter sekant. Sekant kanske heter det, inte sekant, sekant, precis. En rätt linje genom två punkter på en kurva kallas en sekant. Därför att vi jobbade ju om olika funktioner och funktionerna är inte bara raka som rätt linje. Vi har jobbat om polynom till exempel. Polynomfunktioner, potensfunktioner och exponentialfunktioner. Men om vi kan vill se sekant till mellan två punkter, så vi kan ta punkt A till exempel här. Jag hoppas att ni ser min kursor på punkt B här. Och då tar vi deras kvot. Då har vi fått sekant eller förändringen. Eller medelförändringen mellan dessa punkterna. För att sammanfatta vad jag har sagt nu. Då har vi förändring i y. Kallas vi nu förändringen över ett intervall, alltså. Och
x-intervallets storlek så pratar vi om x-värde egentligen. Och om ni ser i den här grafen som jag pekar nu, jag hoppas att ni ser grafen, så ändrar man på något sätt hur man skriver k-värden. Plötsligt är inte k-värde eller riktningskoefficient plötsligt inte nummer y sub 2, så tar jag med y sub 1, dividerar med x sub 2, så tar jag med x sub 1. Då har man ändrat på det här sättet då. F av b, så tar jag med f av a, alltså det samma sak. I värde i b när x är b och i värde när x är a. Så har man inte använt det här med sub 1 och sub 2. Men det är exakt samma betydelse. Ni kommer att se sen. Ska vi titta på några exempel nu då? Så här är en tabell. Säger så här. Linus mamma har varje år antecknat sin sons längd. Räknar Linus genomsnittliga tillväxthastighet från 1 till 4 år. Så vi kan titta på 1 här då. 1 och 4. Så vi tittar på förändringen då så har vi 104. Subtraherar med 77, alltså det här är vår y, dividerat med 4, subtraherar med 1. Så har vi 7, det här är 9, 27, dividerat med 3, så har vi 9 centimeter per år. Så ungefär i den här då, om man klumpar ihop dem, då pratar vi om 9 cm per år. En annan exempel i er bok är diagrammet visar hur temperaturen i grader Celsius ändras med tiden xh som ni ser här. Från klockan 1 då. Klockan 0. 0, 1, 2, 3, 4, precis. Okej, bestäm den genomsnittliga förändringshastigheten för temperaturen klockan 6 till 10. Så ska vi titta för klockan 6 där. Och vi har punkten 6 och vad blir det? 1, 2, 3, 4, 5. 1 och sen till 10 den där punkten då. Så har vi 10 och 5. Så har vi i. K ska det vara. K är lika med 5 subtraherar med 1 dividerar med 10 subtraherar med 6. Så har vi 4 dividerar med 4 lika med 1 grad Celsius per timme betyder det. Och den andra frågan är klockan 14 till 22. Så 14 där punkten till 22 där punkten och det här är 14 till 14 och 6, 7, 8, 9, 10. Och här är det 22 och 6. Så har vi k är lika med 6 subtraherar med 10 dividerat med 22 subtraherar med 14. Så har vi negativ 4 dividerat med 8. 6, 8. Och det är negativ 1,5 grader degrees Celsius grader per timme. Men ser du att det negativ betyder den sjunker så kanske påminner er om riktningskoefficient då. Ja, om det är negativ så den sjunker. Men mellan klockan 6 till 10 den ökar även från 10 till 12 men mellan 14 till 22. Det dalar lite där men det sjunker fortfarande. Det dalar lite. Så ändringskvot har någonting att göra med
riktningskoefficient. Kom ihåg det. Det är inte svårare än så. Lycka till!